Välkomna, välkomna till Futurions seminarium om hur vi anställda i framtiden. Ett samtal om egenanställningar. Det här sänds på Futurions Facebook. Det kommer också att vara möjligt att titta på samtalet i efterhand. Ni kommer också att kunna ställa frågor i kommentarsfältet på Facebook. Jag kommer inte att släppa in den som vill ställa in fråga så att säga i sändningen, men jag kommer att fånga upp frågor och ställa dem till paneldeltagarna. För er som inte har varit i kontakt med Futurion förut, vi är en tankesmedja som sysslar med framtidens arbetsliv i vid mening. Vad händer i arbetslivet framöver? Vad betyder det för näringslivet, för och framförallt då för de människor som arbetar i framtidens arbetsliv? Vi ska idag titta på egenanställningar. Kanske inte något nytt, men ändå en del av arbetslivet som har påverkats ganska mycket av digitala plattformar och annat som kommer. Med oss har vi ett antal experter. Vi har Samuel Engblom, samhällspolitisk chef på TCO. Vi har Steven Schad som är vd för egenanställningarnas branschorganisation. Vi har Katarina Lundahl som är chefsekonom på Unionen. Och vi har Maria Elinder som är utvecklingschef på Främja. Men jag tänkte jag börja med att släppa in Samuel. Tack så mycket, Kalle. Tack, Kalle. Ja, så här. Jag tycker det är alltid intressant det är alltid intressant med sådana här seminarier om framtidens anställningsformer. Och det som kanske är mest intressant, det är att det ofta finns en underliggande frågeställning som egentligen bygger på två saker som har visat sig vara myter. Det ena är att det skulle ske någon liksom snabb utveckling på arbetsmarknaden där fler och fler har atypiska anlitande former. Alltså att fler och fler blir egenföretagare, fler och fler blir visstidsanställda eller att man jobbar i till exempel bemanningsföretag. Det är liksom någonting som ofta sägs i debatten och ofta sägs ganska oreflekterat. Men tittar man på datan, om vi tar Sverige som exempel, till exempel, så är det som egentligen är mer anmärkningsvärt, det är hur stabila anställningsformerna är. Nästan oavsett hur långt tillbaka man drar sitt diagram, så drar vi våra diagram även en bit in på 80-talet. Så är det så att 75% av de sysselsatta har en tillsvidareanställning, 15% ungefär har en visstidsanställning och ungefär 10% är egenföretagare. Och det här varierar lite upp och ner med konjunkturerna, men i stort sett så är det stabilt. Och så här ser det faktiskt ut i ganska många andra länder också. Jag hade för en artikel jag skulle skriva för ett tag sedan anledningen att titta på OECD-siffror om egenföretagande. Och det visade sig att egenföretagandet minskar eller är permanent i stort sett alla OECD-länder. Undantagen var väl egentligen Storbritannien och Nederländerna. Men om man tittar på vissa kategorier så kan man även hitta i Tjeckien och Slovakien en viss uppgång. Men mönstret är annars att det här är ganska konstant. Va? Tittar vi på Sverige så kan man väl säga att här är det så att visstidsanställningarna, de ligger där på sina 15% ungefär, men de har förändrats så tillvida att en större andel av visstidsanställningarna är visstidsanställningar som typiskt sett är korta, alltså behovsanställningar, sms-anställningar. Så där finns det ju en koppling till ny teknik, men det handlar egentligen inte om det som då kallas för gig-ekonomi, utan det handlar snarare om att det har blivit lättare för hemtjänst, vård, handel, hotell och restaurang att kalla in folk på kort tid med hjälp av appar och sms och sånt. Den andra myten som figurerar här, det är att de här sakerna skulle vara juridiskt komplicerade. Att det skapar att det finns då anställningsformer som inte går att kategorisera som varken arbetstagare eller egenföretagare eller där
alltså ansvarsförhållandena är knepiga att reda ut juridiskt. Och det när man liksom väl sätter sig och tittar på det här och när myndigheter och domstolar i olika länder tittar på de här sakerna, så brukar man efter lite letande ganska snabbt komma fram till att det här går att sortera på samma sätt som vi har gjort i över 100 år. Om arbetsgivaren har kontroll över hur liksom arbetet utförs och kan utföra sanktioner till exempel, ja, då är man arbetstagare. Men däremot så att säga, för att man ska vara då egenföretagare, ja, då krävs det betydligt större grader av frihet. Och det är det här vi har sett i ett antal länder då, att till exempel Uber anses vara arbetsgivare, även om de då med emfas hävdar att så inte är fallet. Och jag tycker det finns något, ska jag avsluta med det, ganska intressant i hela diskussionen. Det är att det är så många som med emfas hävdar att vi står inför stora förändringar på arbetsmarknaden och att arbetsmarknaden förändras väldigt fort. Men vi ser inte det i datan. Och det är klart, det finns många som har ett intresse av det narrativet. Alla som vill föreslå en förändring av något slag, och där finns ju även organisation som TCO, då är det ganska lätt att försöka hänga upp den på så att här händer något helt nytt på arbetsmarknaden och därför så måste vi göra de här nya sakerna. Det finns ju också liksom företag som egentligen lever på att säga att här sker en snabb förändring och nu måste ni köpa våra tjänster eller köpa mitt lite halvballa föredrag för att förstå vad som händer. Och sen så vill jag säga att för många av de här företagen som är inblandade här, de har ett eget ekonomiskt intresse av att beskriva det som gör som någonting nytt och som någonting som trotsar liksom existerande kategorier på arbetsmarknaden. Men när man börjar skrapa på den ytan så visar det sig att det stämmer inte helt enkelt. Det här är, vi ser inga snabba förändringar av anställningsformerna och vi ser inte heller att det dyker upp juridiska problem som är olösliga. Vi kommer att prata om de här egenanställningsföretagen till exempel här framöver. Ja, ser man dem som det de är, det vill säga en form av bemanningsföretag, då har vi ett regelverk i kollektivavtal, i svensk lagstiftning och på EU-nivå om hur de ska hanteras. Då finns det liksom egentligen inga juridiska problem om man verkligen sätter sig ner och tittar på liksom själva konstruktionen. Jag ska stanna där, Kalle. Tack för inbjudan. Vi får se vad som händer här i diskussionen sen. Ja, tack Samuel. Tack för en tydlig pedagogisk inledning. Och jag tänkte att nu ska jag då släppa in Steven Chad i sändningen också. Och så får du komma tillbaka om en liten stund, Samuel. Välkommen Steven. Vill du att jag lägger upp din bild på en gång? Ja, men jättegärna. Då får du presentera dig själv så kommer bilden snart upp. Ja, vad fint. Jag heter Steven Schad och är ordförande för egenanställningsföretagens branschorganisation. Och jag är också då vd för Frilansfinans. Och jag har arbetat i gigekonomin i 28 år. Så jättenytt är inte gigekonomin skulle jag vilja säga. Men jag var med på den analoga tiden innan den blev digital. Ja, jag tänkte vi skulle prata lite grann om den här bilden för att den förklarar varför sysselsättningsformen egenanställning uppstod kring millenniumskiftet. Och då faktiskt inte bara i Sverige utan samtidigt i flera andra europeiska länder. Därefter tänkte jag med stöd av den här bilden göra en utblick framåt vilka utmaningar och möjligheter vi står inför. Bilden visar hur vi i Sverige särskiljer på vem som är arbetstagare och vem som är företagare. En arbetstagare definieras av rekvisiten i det civil- och arbetsrättsliga arbetstagarbegreppet samt rekvisiten i det skatte- och socialförsäkringsrättsliga arbetstagarbegreppet. Märk väl, och detta är viktigt, det är alltså rekvisiten som avgör om aktiviteten, det vill säga arbetet, motsvarar rekvisiten så är man alltså arbetstagare. Det spelar ingen roll om personen etikeras arbetstagare om hens aktivitet inte motsvarar rekvisiten. Samma resonemang gäller för företagare, men då ska man istället uppfylla rekvisiten för inkomstskattelagen. För den personen som utför arbetet
Är det enorm skillnad om hens aktivitet definieras som arbetstagare eller företagare? Som arbetstagare så skyddas man av arbetsrättsliga lagar och kollektivavtal. I det fall man har uppnått positionen att man har både självständighet och resurser så kan det vara fördelaktigt att vara företagare och därmed ha rätten att behålla övervärdet på den arbetade timmen. Som jag sa då, så runt millenniumskiftet uppstod i Sverige och Europa samtidigt ett behov att kunna arbeta på korta uppdrag mot faktura. Den part som ville ha arbetet utfört hade inga organisatoriska resurser eller kompetens att anställa personen. Och personen som skulle utföra arbetet hade ingen avsikt att starta ett eget företag, för att uppdraget var inte varaktigt. Personen hade inte nog med kompetens och därmed självständighet nog för att hantera all administration, och framförallt personen arbetade inte för att få vinst utan för att få lön. Branscher där här behovet uppstod tidigt var typiska frilansyrken som kultur och media. I den här kontexten uppstod egenanställning som löste behovet. Egenanställning gjorde det möjligt för att arbetstagare med A-skattsedel att arbeta på uppdrag där det krävdes att arbetet fakturerades som part med F-skattsedel. På så vis öppnades hela den uppdragsbaserade arbetsmarknaden upp för alla människor i Sverige. Vi skapade en gig-ekonomisk arena där alla kunde vara med och gigga och samtidigt vara en del av samhällsekonomin genom att arbetet beskattades. Det unika med egenanställning är alltjämt att det är den arbetspresterande parten som har initiativet till arbetet, vilket då särskiljer sig från bemanning där bemanningsföretaget äger initiativet. Ett egenanställningsföretag fungerar rent juridiskt som så att när en person vill bli egenanställd så ansluter sig hen till ett egenanställningsföretag och får då ett mandat om att upphandla en uppdrag för egenanställningsföretagets räkning. Och i det fall egenanställningsföretaget efter kontroll väljer att godkänna det upphandlade uppdraget anställs den egenanställda arbetstagaren för att utföra arbetet. Det är således egenanställningsföretaget som är avtalspart med slutkund och därmed innehar affärsrisken. Och det är egenanställningsföretaget som är arbetsgivare, har fullt arbetsgivaransvar för den egenanställda. Den egenanställda har därmed rätt till sjuklön och andra förmåner. Vi menar på att den egenanställda arbetstagaren grund och botten rent arbetsrättsligt motsvarar rekvisiten för arbetstagare enligt arbetstagarbegreppen. Skillnaden är att den egenanställda arbetstagaren har en högre grad av autonomi, som till exempel innebär att den egenanställda har rådighet över att planera sin egen arbetstid. Detta är inte unikt för egenanställning utan gäller många yrkesgrupper på dagens arbetsmarknad. Till exempel förtroendetid är vanligt förekommande, som just innebär att arbetstagaren har att planera sin egen arbetstid. Genom egenanställning kan uppdragsbaserat arbete eller giggande i gigekonomi som det numera kallas beskattas. Genom egenanställning får en uppdragsbaserade arbetstagaren och giggare en arbetsgivare som ger dem det skydd de faktiskt behöver. Genom egenanställningsformen kan gigekonomin inkorporeras i den svenska modellen. På det här sättet bringar egenanställning ordning och reda på gigekonomin och uppdragsbaserat arbete. Idag finns det enligt SCB cirka 35 000 egenanställda. 2019 omsätter de här egenanställda 1,5 miljarder och genererade till vår gemensamma välfärd cirka 750 miljoner kronor i skatt och arbetsgivaravgifter. Människor som organiserar sitt arbete genom sysselsättningsformen egenanställning finns idag inom nästan alla yrken och branscher. Branscher där egenanställning är särskilt vanligt förekommande är enligt senaste egenanställningsbarometern segmenten kultur och media fortfarande, men finns som sagt var inom så vitt skilda yrken som bygg, vård, hälsa, jord- och skogsbruk. Var fjärde sysselsatt arbetar numera i andra former än tillsvidareanställning. Framöver menar jag på att utvecklingen går mot att allt fler människor arbetar med högre grad av autonomi och uppdragsbaserat, även om det kanske inte syns i statistiken. I många fall så sker detta också i kombination med tillsvidareanställning. Sverige står nu inför ett historiskt vägval. Skall Sverige fortsätta med traditionen att alla arbetstagare, även den moderna arbetstagaren med högre grad av autonomi och som då är fortsatt
behov av arbetsrättsligt skydd också garanteras det? Eller väljer Sverige att göra dem till falska företagare utan något skydd? Vad jag anser i den här frågan, hoppas det har framgått. Jag och min organisation, vi för en kamp för att våra egna ställda arbetstagare ska ha ett socialt hållbart arbetsliv. Idag arbetar branschorganisationen tillsammans med flera av våra myndigheter på ett mycket konstruktivt sätt för att uppnå just detta. Jag vill särskilt nämna Skatteverket, Försäkringskassan, Arbetsmiljöverket och Kronofogden. Sorgebarnet i den här familjen är A-kassan. Jag menar på att socialförsäkringssystemen behöver anpassas för att ge god inkomsttrygghet för alla på framtidens arbetsmarknad. För det första bör kopplingen mellan tidsbegränsat anställdas bidrag till och förmåner från inkomstförsäkringen förbättras. Även reglerna för kvalificering till A-kassan måste ses över så att intresset att ta tillfälliga jobb inte motverkas. Problemet med A-kassan måste nu en gång för alla rättas till. En stark arbetslinje innebär att alla som kan försörja sig genom eget arbete är grundläggande i den svenska välfärdsmodellen och det sociala kontraktet. En väl fungerande arbetslöshetsförsäkring i kombination med en aktiv arbetsmarknadspolitik skapar en stark ekonomi med stor omställningsförmåga och en inkluderande arbetsmarknad där hela arbetskraftens potential tas tillvara. Fackföreningsrörelsen, som jag tycker borde vara en part som vi borde arbeta tillsammans med, upplever jag antingen är passiva eller till och med aktivt motarbeta autonoma arbetstagares kamp för socialt och ekonomiskt hållbara arbetsliv. Ett exempel på detta är att inställningen att endast tillsvidareanställning kan skapa trygghet omöjliggör moderna kollektivavtal som innefattar autonoma arbetstagare. Egenanställning står inte i konflikt med tillsvidareanställning utan är ett komplement. Några sista ord här om den politiska arenan. Så vill jag säga att det är extremt förvirrat och motstrid på den sidan. Å ena sidan så säger arbetsmarknadsministern att fler behöver inkluderas i A-kassan. Men i praktiken gör man ingenting. Tack, jag tänkte jag stanna där. Det finns mycket mer att säga i detta ämne. Ja, tack. Jag tänkte att vi tar några ord. Sen ska få Katarina kanske från Unionen få svara på lite av det här sista. Men jag tänkte att ni ska ha en möjlighet, Steven och Samuel, att kommentera varandra. Först tänkte jag ställa en fråga till Steven. Och det är ju, du pratar ju väl om den trygghet och vilka möjligheter som det här ger. Uppfattar du att det finns aktörer som inte är oseriösa och som så att säga vill så att säga behandla människor som någon slags alltså att man får inte de villkor man borde ha rätt till som anställd fast man egentligen borde att betrakta som det. Det här har ju varit en aktuell diskussion och vi har nyss haft en folkomröstning i Kalifornien och sånt. Mm. Nej men absolut, så är det. Det har ju gjorts gällande från några slags företag att att det är någon slags delningsekonomi och det här sker utav någon typ av altruistiska liksom, idéer. Medan det egentligen är ett traditionellt arbete det handlar om och de ska ha de rättigheter som arbetsrätten ger dem helt enkelt. Som har liksom i sken av det här att det här skulle vara någonting annat än arbete om man liksom försökt undkomma sitt ansvar och det är inte hållbart på längre sikt. Det skadar de här affärsmodellerna. Det är otroligt kortsiktigt och det är ingenting för framtiden. Men absolut, sådana aktörer finns och därför har ju branschorganisationen bildats för att försöka liksom stävja det här beteendet. Jag tänkte också en del av det här, ni kommer ju båda att komma in i ett slutvarv av seminariet också, men jag tänkte om Samuel, om det var något jag vill kommentera kring som Steven har sagt, kanske det här med autonomi och hur man tolkar, hur man ska klassificera människor. Kanske även kring det här med socialförsäkringssystemet, om det finns skäl att se över det utifrån den här kategorin. Så här, att vi kan börja med socialförsäkringssystemen. Det är ju en fråga som TCO har drivit länge eftersom vi har ett antal förbund som har en stor andel atypiskt anlitare. Till exempel Teaterförbundet, Journalistförbundet. Sen finns det ju ett stort antal i till exempel Unionen. Och det
där håller jag med Steven att det finns en, och det handlar om, är du alltså, personer som har kortare visstidsanställningar och egenföretagare och kombinatörer, de kan hamna illa till i socialförsäkringssystemen. Och när man nu ser över socialförsäkringssystemet är ju det här en sak som man alltid säger till alla utredningar att titta på. Jag tror att det här nya förslaget vad gäller kvalifikationsregler för A-kassan, det är ju ett uttryck för det till exempel. Och det är en anledning till att TSO tycker att det är en bra idé, det förslaget. Det sitter också en särskild utredning som nu ska titta på egenföretagares trygghet, som leds av en riksdagsledamot som heter Mattias Tegnér. Och sen i till exempel det här Claes Janssons utredning om sjukpenningen, där för man också resonemang om behovsanställda. Och där har vi från TSOs sida, våra förbund, gått in med en inlaga till departementet där vi behöver säga att man behöver se det där på ett annat sätt. Att det till exempel också kan gälla personer som är visstidsanställda hos många olika arbetsgivare. De kan också behöva vissa anpassningar av reglerna, inte bara de som är behovsanställda hos samma arbetsgivare. Så det här är någonting som vi jobbar jättemycket med. Så. Sen så är ju så att säga, den här egen, jag tycker att det har jag alltid upplevt att Steven har sagt under alla år som vi har haft med varandra att göra det här, att den som är liksom, den som använder sig av ett egenanställningsföretag är ju arbetstagare hos egenanställningsföretaget. Där man kan då ställa frågor, det är ju, klarar egenanställningsföretaget av att liksom agera arbetsgivare då, att ta det arbetsgivaransvaret. Och där har det också, där förstår jag att det kan vara, det är skillnader mellan olika aktörer och också vem som i praktiken betalar sjuklönen till exempel. Det har ju varit några frågor som handlar om arbetsmiljöansvar i sådana här situationer som jag tror är viktigt att titta närmare på. Men sen är det ju det här om, jag tycker att det är svårt att se att den här konstruktionen inte är ett bemanningsföretag. Och då tänker jag att då ska de, för att den enda skillnaden mot ett traditionellt bemanningsföretag, det skulle då vara det att man så här raggar upp sina egna jobb. Och det sker i och för sig en del i traditionella bemanningsföretag också. Och det är inte något rekvisit som vi hittar varken i den svenska lagstiftningen eller i det här EU-direktivet. Så att jag kan inte se varför man inte skulle vara bemanningsföretag och då tycker att man ska följa de reglerna också. För annars kan ju det här bli liksom en snikväg för mindre seriösa bemanningsföretag och hävda att vi istället är egenanställningsföretag. Jag tänkte att Steven ska väldigt kort få kommentera det sista. Sen ska vi släppa in Katarina Lundahl från Unionen som nästa gäst. Nej, men absolut. Jag tänkte reflektera lite grann över det Samuel sa där om det här med storleken på den här gigekonomin, för det är ju en fråga som är obesvarad. Det finns ju idag ingen empirisk siffra för hur stor den där är, och det finns också en extrem begreppsförvirring vad man menar med gigekonomi. Det finns inte heller någon riktigt vedertagen definition. Det har försökt på EU-nivå, vet jag någonstans. Och ofta så pratar man om då den digitala gigekonomin, alltså det man ser i samhället i form av matbud och olika matchningstjänster. Men det finns ju också, skulle jag vilja säga, den väsentligt större delen är förmodligen den analoga gigekonomin. Och då menar jag på så här att när jag jobbade jag började en gång i tiden inom kultursektorn. Och där var det ju musikanter som var ute och gjorde så kallade gig. Man var ute och gjorde en spelning. Och det var lika med ett gig. Och den gemensamma nämnaren är ju det att det är, och det är den enda gemensamma nämnaren, och det är att det handlar om korta uppdrag. Så rent arbetsrättsligt, om man ska försöka definiera gigekonomin, så är då den gemensamma nämnaren det att människor arbetar på korta uppdrag. Och har man det som en definitionsgrund för gigekonomin, så blir den ju väsentligt mycket större. Och precis som Samuel säger, så är det svårt att hitta de här i statistiken. Men man kan säga att en intressant aspekt att titta på det här, om man tittar på hur företag, alltså företag utan anställda, har utvecklat. Och då finns det en LO-utredning som visar på att mellan, jag tror 1993 fram till idag, så har antalet företag utan anställda ökat med 187%. Och det är ju då rimligt att anta att en större del av de där 187% förmodligen är
de som bedriver någon typ av uppdragsbaserat arbete är alltså så kallade under anställningsliknande förhållanden och då kan anses vara falska företagare. Visstidsanställningarna är 5%. Vi får återkomma där, Steven. Vi har flera som ska få prata. Samuel vinkade. Du får ordet om du lovar att hålla dig väldigt kort. Ja, men om statistiken. Alltså gigekonomi är ju inte någonting som man egentligen... Det intressanta är ju det som Steven säger. Hur många jobbar på korta uppdrag. Och då har vi dels då några procentenheter som handlar om de här helt korta visstidsanställda. Och sen har vi några procentenheter som är egenföretagare som har många olika uppdrag. Och det har vi tittat på i en rapport från TCO bland annat. Den här, sen får man se upp när man tittar på statistiken. Det här med att företag utan anställda, det handlar ju om att personer registrerar en F-skattsedel. Det innebär inte att de jobbar i den. Jag tror att vill man veta hur människor jobbar, då ska man titta på SCBs arbetskraftsundersökning. Och där ser man ingen sån, eller deras liksom registerstatistik, och där ser man ingen sån ökning. Utan det där är en ganska missvisande siffra som tyvärr används i debatten. Vi stannar där och ni kommer att få komma tillbaka båda två i slutet. Tack Samuel, tack Steven. Och ska jag släppa in ytterligare en gäst här. Och det är då Katarina Lundahl från Unionen som är chefsekonom där. Välkommen Katarina, du får presentera dig själv och börja köra. Ja, tack så mycket. Jag har tyvärr haft lite svårt att höra de föregående talarna. Så att jag kan inte riktigt referera till dem. Men jag hoppas att ni hör mig i alla fall väl. Ja, vi på Unionen, vi organiserar ju privatanställda tjänstemän. Har över 600 000 yrkesverksamma medlemmar. Jag heter Katarina Lundahl och är chefsekonom och chef för vår analys- och utredningsverksamhet på Unionen. Vi har ju jobbat under en lång följd av år med både att liksom kartlägga och att försöka organisera personer, tjänstemän med lite mer typiska typer av anställningsformer. Unionen har också sedan flera decennier tillbaka ett särskilt medlemskap för egenföretagare och vi ser ju att våra egenföretagarmedlemmar och vanliga medlemmar går mellan de här två olika medlemskapen som vi har för att folk har ibland kortare anställningar, ibland jobbar som egenföretagare och så rör sig däremellan. Vi har också under ett antal år följt det här fenomenet med egenanställningsföretag och egenanställda. Generellt kan man säga om de här olika, mer som vi kallar typiska anställningsformerna, så ser vi inte, vi har inte sett någon kraftig ökning eller så. Och när vi tittar på statistiken i vår tolkning att det snarare är så att de senaste åren eller senaste decenniet så är det de fasta anställningarna, den andelen som faktiskt har ökat bland tjänstemännen. Fler får fasta jobb och vår tolkning av det är både att svenska arbetsmarknaden har gått bra de senaste åren. Innan corona slog till så hade vi ju ett antal år av en väldigt stark arbetsmarknadsutveckling. Det skapades väldigt många högkvalificerade jobb. Väldigt många svenska företag gick väldigt bra ändå i ett historiskt perspektiv. Och svenska tjänstemän, ofta högkvalificerade, de gillar att vara fast anställda, många av dem. Man har fått bra reallöneökningar, spännande arbetsuppgifter. Så att det är en tolkning som vi gör till varför den här mer... Ja, så gigekonomi och kanske också egenanställningar inte har tagit fart riktigt bland tjänstemännen. Sen har inte jag någon full bild av hur det ser ut på arbetarsidan och där kan det vara, i alla fall i vissa segment, lite annorlunda. Nu hörde jag tyvärr inte hela Samuels dragning för jag hade lite hack i uppkopplingen. Men av det jag hörde så tänker jag att vi delar rätt mycket bilden av att det här, när man tittar just på egen anställda, att det är... Så det ryms inom den lagstiftning som finns i stora drag. Vi ser ju egenanställningsföretagen som arbetsgivare. Men det gäller att liksom avtalet tecknade i rätt ordning och att de också tar det ansvaret och informerar och så de som blir egenanställda om hur man ska göra vad det är som gäller. Där vi ser att det finns problem, det är ju när det gäller arbetsmiljöansvaret. Där är det otydligt oklart. Både här och för en del andra typer av
mera typiska anlitande former. Och det är heller kanske inte en helt enkel fråga att svara på vem som ska ha arbetsmiljöansvaret alltid. Det skiljer sig säkert från fall till fall. Men här, det finns en bra SOU-utredning som man kan utgå ifrån, men den frågan behöver man titta mer på, hur det ska regleras på ett vettigt sätt. Sen så tror jag, som jag tyckte jag hörde att några av de föregående talarna också var inne på, så när det gäller de sociala skyddsnäten så är inte kanske problemet anställningsformerna, utan det är ju att skyddsnäten inte är anpassade för andra anställningsformer än tillsvidareanställningar. Alltså de är inte anpassade för att man ska arbeta oregelbundet mycket för olika arbetsgivare och så. Det har vi konstaterat tidigare i olika typer av rapporter och när det gäller våra egenföretagarmedlemmar också. Så att där behövs det förändringar, inte minst i A-kasseregler men också sjukförsäkring. Att det ska vara okej om man att ha flera uppdragsgivare, att jobba mindre några månader och mer andra månader och så. För det är så det ser ut för en hel del personer som just varvar i olika typer av anställningar och eget företagande. Skapar de här, en fråga som man kan ställa sig då är att om det här med egenanställningsföretag, är de bra arbetsgivare, har den här nya floran av sätt att arbeta skapat ökad otrygghet och så. Och vår bild är väl att det är precis vad det gäller de här aktörerna som med alla andra arbetsgivare, att det finns schyssta arbetsgivare och det finns mindre schyssta arbetsgivare, och det har alltid funnits arbetsgivare som har inte varit schyssta och som har försökt liksom utnyttja sin ställning, och vi ser inte riktigt att det är någon skillnad här eller att det har blivit någon ökad så att säga utnyttjande grad i alla fall på tjänstemannasidan, utan det, men däremot så kan regelverken inte sällan för den egenanställda vara lite snåriga. Och vi uppmuntrar ju de som är medlemmar hos oss och som är egenanställda att helt enkelt höra av sig till oss och ta hjälp av oss som vi erbjuder. När man skriver på avtal, alltså att man ser till att man har saker på papper, att man vet vad som gäller, vad man behöver kolla upp, så att man vet att man har A-kassa och skydd när man är sjuk och så. Det gäller inte bara de som jobbar i egenanställningsföretag utan också andra som inte har en liksom regelbunden månadslön som trillar in. Så att där behöver man själv vara extra noga också för att säkerställa att man vet vilket skydd man har och att man har koll på det, de avtal som man går in i själv. Jag stannar där. Tack Katarina. Jag ska bara ställa någon följdfråga här. Och Steven sa att han ibland uppfattade från branschens sida från att facket ibland, jag vet inte om han syftade på unionen eller om han syftade på andra fackförbund, men att ibland en passiv eller negativ inställning. Och att man inte riktigt ser att den här att anställningstrygghet, den trygghet man har erbjuds på samma sätt för egenanställda som för tillsvidareanställda. Och att en del fackförbund kanske liksom ser det här som någon slags ful ankung i den svenska modellen. Vi skulle gärna teckna avtal med egenanställningsföretag. Även om det har varit lite trögt på den fronten får man säga. Men det är väl liksom, vi ser inte dem som någon ful ankunge. Vi tecknar gärna avtal med dem. Men det är samtidigt så att vi inte vill skapa någon, liksom något A- och B-lag på arbetsmarknaden. Att vissa som vi tecknar avtal med får mycket sämre trygghet än andra. Så att det är klart att ett mål för oss när vi tecknar kollektivavtal är ändå att det ska vara rimliga villkor för de vi tecknar avtal för. Sen har ju kollektivavtal fördelen att de anpassas efter branscher. De ser ju olika ut i olika typer av branscher. Så att det finns ju flexibilitet i kollektivavtalsmodellen om man vill sätta sig ner och förhandla om ett sådant. Tack Katarina. Du ska få återkomma lite senare här. Nu ska jag släppa in Maria
Elinder som är utvecklingschef på Främja. Hon får presentera sig själv och berätta lite grann om Främja är. Tack så mycket. Ja, Främja, det är ju ingen som vet vad det är. Och det beror ju på att vi inte finns än så länge. Vi bildar DKFO och IDEA, två arbetsgivarorganisationer i det civila samhället och idébuna samhället, som går ihop vid årsskiftet och bildar Främja. Och då blir vi en större organisation som då organiserar till exempel Röda Korset, Förenade Care och kooperationen som vi har då inom oss. Och när vi då pratar kooperationen så ser ju vi att här finns det ju vissa likheter med egenanställda. Där är mindre verksamheter och kortare uppdrag, men framför allt att man har andra syften än vinst då, i kooperationen. Så det om Främja. Jag jobbar också som förhandlare, ska jag säga. Så det är därför jag också är väldigt... Jag kommer direkt från förhandlingsbordet. Jag har ajournerat förhandlingen idag, kollektivavtalsförhandlingen, för att sitta här. Och det som jag väl brinner för, det handlar ju om svenska modellen i stort. Man kan väl säga så här att jag har jobbat i 20 år inom partsvärlden. Både på den fackliga sidan och på arbetsgivarsidan. Och det som slår mig, det är väl att det är en bubbla som är ganska sluten. Jag upplever inte att vi pratar framtid på det sättet som jag skulle önska. Och även då om Samuel säger att det har varit stabilt de senaste, eller sen 80-talet, alla anställningar, så är det väl också kanske beroende på att vi just är en sluten bubbla som inte ändrar oss så mycket. Så jag tänker att det vi behöver göra inom partsvärlden, det är ju också öppna upp för verkligheten. Jag sitter ju med kollektivavtal som vissa av dem har skrivningar från 30-talet fortfarande. Det fungerar inte alltid att applicera det på moderna företag. Och jag tänker också att utifrån det att vi blir liksom ivägsprungna. Företagen och verkligheten ser ut på ett sätt och vi ser ut som en som att vi inte har förstått det när vi inte diskuterar de här frågorna. Sen blir jag glad när Katarina säger att unionen vill teckna kollektivavtal för egenanställda. Vi har ju varit i kontakt med varandra i just den här frågan. Tyvärr den diskussionen avstannat. Men vi ser ju gärna att man i alla fall diskuterar frågan, för vi vill ju inte att det ska vara massa personer som är utanför regelverket, utan de flesta ska ju vi få in i den här svenska modellen som vi som parter brinner för och tycker är den bästa lösningen. Och precis som det som Katarina sa, som jag också tycker är så viktigt, det är ju att kollektivavtal gör ju just att det blir flexibelt för att man kan anpassa till den egna branschens olika förutsättningar. Så den diskussionen ser vi fram emot och vi hoppas att vi kan uppta den igen. Ja, jag tror att jag inte har så mycket mer att säga än det, Kalle. Ja, tack Maria. Du, i vårt samtal innan så nämnde du att du tycker att den svenska modellen inte alltid klarar av att hantera egenanställningar. Kan du ge något exempel på där liksom det här inte riktigt går ihop eller funkar? Nej, men det är just när man pratar om, alltså de fackförbund som jag möter i många förhandlingar, de pratar ju om tillsvidare anställning och heltid som norm. Ungefär som att alla alltid vill ha det. Men när vi pratar med anställda så stämmer ju inte det. Många har ju på eget initiativ vill man ha att det ska se ut på ett helt annat sätt. Man vill ha mycket flexiblare mycket arbete i vissa perioder och sen vara ledig på heltid för att man ska kunna syssla med några andra saker man vill. Eller man vill satsa på familjen eller man vill göra andra saker. Det passar inte 9-5. Och det är det jag tänker också när vi tänker till exempel då arbetstider. Många avtal idag av våra 680 olika kollektivavtal utgår ju från att normal arbetstid är 9-17 måndag, fredag, punkt. Men som konsumenter av tjänster
så vill vi ju ha ett helt annat, helt andra arbetstider. Till exempel där tycker jag att det känns som att vi behöver titta på hur verkligheten ser ut också. En fråga som har tagits upp av Katarina och Samuel, det är ju arbetsmiljöansvaret. Vi vet, om vi är tills vidare anställda så har vi en chef som ska se till att vi har en bra stol och att vi mår bra och också hålla koll på det psykiska och missbruk och en massa saker som ingår i arbetsmiljöansvaret. Det här är ju inte helt självklart lätt i egenanställningsbranschen där man kanske snarare träffar upp slutkunden än sin egen chef. Hur jobbar ni med arbetsmiljöfrågorna? Nej, men självklart är det en jätteviktig fråga och den har ju kommit upp stort nu under corona där det faktiskt är väldigt svårt för även för vanliga företag att hålla koll på arbetsmiljön på stolar och skärmar och den psykiska hälsan. Men jag har jobbat jättemycket med konsulter tidigare och det är ju precis samma sak där. Där är det ju mer ett uttalat arbetsmiljöansvar, men det är ju precis lika svårt för vanliga företag då, så att säga, att ha full koll ute hos konsultföretaget. Men självklart är det en jätteviktig fråga som man måste adressera i de här diskussionerna. Jättebra. Jag gör så här nu att släpp in. Jag hade tänkt först ha ett litet samtal med bara Katarina och Maria, men jag känner att vi ska försöka få ihop det här tidsmässigt. Och vi har sagt att vi ska vara klara ungefär till kvart i. Så jag tänkte att ni får varsin minut för att lite grann eventuellt kommentera om det är något ni sitter och hoppar över som någon har sagt som ni tycker absolut måste bemötas. Men också gärna ha någon slags framtidsspaning. Vad är det för frågor som behöver hanteras mellan parterna, lagstiftningsmässigt eller på annat sätt? Jag tänkte jag börjar med Samuel. Ja, tack Kalle. Så här, jag bara kort om det här med liksom flexibilitet och möjligheten att anpassa reglerna. Det är ju där vi i Sverige har ett system, ett väl fungerat system, att liksom branschanpassa regler, ibland anpassa också till förhållanden på en enskild arbetsplats med hjälp av kollektivavtalen. Och det har gjort att vi har ju bra på att klara av förändringar på arbetsmarknaden utan att hamna i ett läge där lagstiftning måste göras om, politiker går in och så. Det finns några saker när det gäller typiskt anlitande som vi behöver ordna. Vi har pratat om trygghetssystemen. När det gäller arbetsmiljöansvaret så nämnde Katarina att det finns en utredning som har tittat just på situationen. Vi tänker oss personer som vistas tillfälligt på en arbetsplats. Alltså, det kan vara inhyrda, det kan vara konsulter som är där och jobbar, egenföretagare som är där och jobbar, att idag så finns det ett ansvar för den fysiska arbetsmiljön från den som liksom har arbetsplatsen och att det även ska finnas ett ansvar för den sociala och organisatoriska arbetsmiljön. Det är väl de områdena vi ser att man skulle behöva göra saker. Annars hoppas jag att de liksom, och det är också den historiska erfarenheten, att när det dyker upp sådana här lite nya sätt att organisera arbete på, ja, då blir de efter ett tag, ofta ganska snabbt, faktiskt en ganska naturlig del av modellen. I och med att man tecknar kollektivavtal och man följer de regler som gäller för konkurrerande verksamheter. Tack. Tack Samuel. Vi ska säga hej då till dig också. Jag vet att du ska vidare in i ett annat digitalt möte i Bryssel. Här går det fort mellan destinationerna. Ja, det är bra. Där du ska försvara den svenska partsmodellen vad det gäller löner, om jag har förstått det rätt. Det stämmer. Men tack så mycket för din medverkan. Tack för inbjudan. Då fortsätter vi här. Då tänkte jag, Steven, vad har du för kort kommentar och snabb framtidsspaning? Ja, men först ska jag säga så här att jag vill understryka att det finns ingen konflikt mellan tillsvidareanställning och egenanställning eller andra korta former. De här kompletterar varandra. Det är lite grann som Maria är inne på. Lite grann beroende på var man är i livet så är olika former olika bra, så att säga. Sen också framåt så kommer vi bara... Vi behöver ha bra samverkan med fackföreningsrörelsen
för att vi ser att i en tid när det kan bli skakigare ekonomiskt och sånt där, så finns det grupper som vi kommer att behöva bygga stöd för. Tjänstemännen har ju oftast en bättre position på arbetsmarknaden, för de har en stark efterfrågan. Men det finns andra yrkesgrupper som är svagare, och där behöver vi liksom ha bra kollektivavtal som liksom sätter skydd för dem. Så det ser jag framåt, att där finns det möjlighet att det kan bli lite mer svajigt. Och sista skulle jag säga, det är om arbetsmiljöfrågan där. Det är en oerhört viktig fråga. Vi har arbetsmiljöansvaret, och tillsammans med Arbetsmiljöverket så bedriver vi ett ganska innovativt arbete hur vi kan säkerställa arbetsmiljön för våra egenanställda arbetstagare. Men det är inte bara vi som har de här utmaningarna, det är en massa andra. Men det sker massa positiva saker på det området. Det låter jättebra. Jag tänker också på det som Maria sa där om att det är ju även vanliga arbetsgivare inom citationstecken har ju haft det här att hantera nu under en längre tid, hur man hanterar distansarbete. Mm. Tack Steven. Maria, vi pratade ju vid nyss. Är det något mer du vill lägga till utifrån ditt perspektiv? Ja, men jag kan bara trycka återigen på partsperspektivet. För att jag upplever, jag skulle vilja säga så här, jag har ju massa kollektivavtal som jag tecknar på och förhandlar med mina avtalsparter, till exempel Unionen eller Handels eller vilka det nu är. Jag skulle vilja se mer av ett samarbete mellan parterna där vi upplever att vi är avtalsparter och stolta över vårt avtal än att vi är motparter. För motparter, eller vår motpart just nu skulle jag säga, det är ju framtiden. Alltså vad kommer framtiden sätta för press på oss? Vad kommer de sätta för krav på oss? Och hur kan vi som avtalsparter, jag och min fackliga avtalspart, hur kan vi lösa det i våra avtal? Det skulle jag vilja köra med. Tack. Tack. Och slutligen Katarina, vad ser du framför dig? Vad skulle politiken behöva hjälpa till med något? Eller är det någon sak ni måste lösa ut med arbetsgivarna? Jag först vill säga att det som Maria säger låter ju väldigt vettigt, att vi är parter tillsammans, även om jag inte är förhandlare så att säga, hos oss. Men det jag vill säga är att det kan vara viktigt att med sig var vi befinner oss just nu också. Under våren, sommaren, så är det ju framförallt personer med tillfälliga anställningar som har blivit av med jobbet. Och det är 75% av de som har blivit av med jobbet är just personer med tillfälliga anställningar. Och så blir det när kriser går snabbt. Och här är det ju viktigt att de snabbt kommer tillbaka på banan, får möjlighet till omställning, utbildning och så. Och de nya förslag som ligger på bordet som Svenskt Näringsliv och PTK har förhandlat fram, till exempel där även personer med tillfälliga anställningar ska få hjälp av trygghetsorganisationerna när man blir av med jobbet. Att alla som har jobbat över 8 år på arbetsmarknaden ska kunna få kliva av ett år och plugga på heltid. De bitarna tror jag är superviktiga för att skapa det där livslånga lärandet och därmed skapa en bättre grund för en stark ställning på arbetsmarknaden. För oavsett hur man är anställd eller om man är egenföretagare, så grunden i tryggheten på arbetsmarknaden är idag vilken kompetens man besitter själv. Tack, jag tycker det är en bra sammanfattning. Det där är också någonting som vi på Futurion ofta pratar om, just det här att vi har ett föränderligt arbetsliv där vi hela tiden måste fylla på kompetens. Och när arbetslivet ändras så måste människor, oavsett hur och på vilket sätt de jobbar, ha den möjligheten. Jag tror också, som flera av er har sett, att den svenska partsmodellen har en massa styrkor i och med att det går att teckna flexibla avtal. Det behöver inte förhoppningsvis sällan hamna i arbetsdomstolen eller någon annanstans där jurister avgör, utan förhoppningsvis kan kloka parter hitta uppgörelser som både är bra för arbetstagare och för företagen. Jag skulle vilja tacka er så hemskt mycket, Steven, Maria, Katarina. Normalt sett brukar vi lämna över en liten present. Nu gör vi inte så, utan nu vill jag bara tacka er så mycket för er medverkan och önska er och alla våra tittare, som jag naturligtvis också vill titta på, tacka, en trevlig helg.
Det här seminariet kommer att gå att se i efterhand också på Futurions Facebook-sida. Så tack så hemskt mycket. Tack, tack. Vill ni veta mer om vad vi gör och våra rapporter så är det bara att gå in på Futurions hemsida. Och både TCO, Unionen, Främja och egenanställningsföretagen har ju olika hemsidor och sånt där man kan få mera information. Så tack så hemskt mycket. Tack, tack, tack. Tack, tack.